It's time for Minecraft, man! Hello gamers och hjärtligt välkomna. Ska ni vara tillbaka till Minecraft Mathemum Edition säsong 3, Fortnite Bad 3. Här är vi och det har hänt jättelite sen sist. Vi är nu alltså på avsnitt... I förra avsnittet så var vi i alla fall och hämtade ganska många villagers. Den är borta vi. Och nu har vi fått dem här borta tillsammans. Vi har fått ett Sean här som bor och vaktar våra villagers som nu bor här. Och ni kan se att jag har placerat trapdoors här. Det är för att jag fick en liten idé om att det kanske kommer vara så att det kommer simma in en liten drowned här med en trident som kommer wanga alla villagers. Och det vill inte jag. Så därför har jag bara gjort som en liten safety-grej här. Vi har farmar Fritte och vi har Mending Mons Epic som ger Mending. Om vi kollar här kan vi se Mending för 32 emeralds och en bok. That's pretty nice. Sen har vi farmar Fritte som just nu säljer bete och morötter. Det är nice. Sen gjorde jag också lite tillfälligt bara pinn-Peter där. Som jag kan sälja pinnar till. Och det här förstår inte jag. Jag köpte massa, eller sålde massa pinnar för emeralder. Och sen helt plötsligt så ska jag ge mer pinnar för emeralder. I don't understand. What went wrong here? I don't get it. Men i alla fall, det är ett annat sätt som vi kan få emeralder på. Min plan är dock att göra en lite mer automatisk vete/morotsfarm. Och även melon- och pumpafarm. Så vi kan trada lite mer med farmarfritte. Men det har jag inte hunnit börja på än. Så det är någonting för framtiden. Men nu, kära vänner, kommer det någonting väldigt speciellt. Ni som såg Reddit Buys förra gången, förra veckan. Jag vet inte när den här videon kommer ut. Men ni som har sett på Reddit Buys har sett det här. Och det är om vi går på drumroll, please. Advancements. Här kan vi se, vi har Adventure, Nether, Husbandry, Minecraft och ännu en ny start. Med hjälp av It's Morris Hackermans skills så har vi nu alltså ett datapack installerat med lite custom advancements som vi ska få tag på i Minecraft. Och jag sa, vi kommer ha lite liksom speciella advancements som gäller bara för oss liksom, som inte finns i spelet. Men nu finns de i spelet, så vi har till exempel här nere. Gotta catch them all, hitta en name tag. Och då kan man döpa en tropical fish till Jens. Du kan tämja Peter eller Simon. Alltså det finns massa såna här saker. Här, trodde hon var en uggla, döp en häst till Hedvig. It's very very nice and I like it very many. Och det är en av de här sakerna som vi faktiskt ska fokusera på idag. Och det är den här. Döda en elder guardian. Ja, guardian är lite fel stavat, men det är okej. Så det är den vi ska försöka göra idag. Och jag har tänkt då att jag ska simma ner där och förhoppningsvis inte dö på kuppen. Vad är det man behöver? Jo, man behöver mjölk för att få bort den här mining fatigue. Och det är också det som är anledningen till varför vi gör det här. För att så fort jag ska gå ner i min branch mine som är där borta och gå ditåt så hamnar jag under Ocean Monument. Heter det Ocean Monument? Så hamnar man där under och då får jag alltid mining fatigue. Och jag orkar inte ha med mig 50 liter mjölk så fort jag ska gå ner och branch mina. Så det är därför vi måste få bort en Elder Guardian. Men vi sparar som sagt på en Elder Guardian som är där borta till framtida advancements som vi måste göra. Det jag skulle kunna göra är ju gå for top and going down. Men jag ska göra det här på rätt sätt. Och rätt sätt är att simma in i fronten. Sen är ju tanken då att vi ska draina hela det här stället och göra någon form av XP-farm av det här. Men det är också in i framtiden. Vänta, vart fan är ingången? Här har jag en taktik nu. Jag placerar min båt här ute. Tar hjälp av dig, Dolphin. Simma wet in! Full fräs! Megabräs! Jag missar totalt. Jag kommer inte ner. Jag fick mining fatigue. Här är folk här. Sing, sang, sing, salabang. Oh, akta! Sang, sang, sang. Jag bor här. Okej, vi har redan mining fatigue så vi kan inte mina någonting. We need to find the Elder Guardian, okej? Okej, jag har ju inget bra vapen mer än min yxa för att slåss mot de här boysen. Hallå, okej, du går dit. Ha! Oh, jävlar vad det var folk här! Ha! Mamma! Don't touch me! Oh my god! This is gonna be tough. Okej, I'm safe for now. Det känns som att den där jagar mig och jag är lite nervös alltså. Jag kan simma upp. Vi simmar upp. Vart är Elder Guardian? Don't touch me! I don't wanna be touched. I don't like being touched. Okej, vi gör så här. Wang. Jag bygger ett hus under vatten. This is my home now. Okej, det här är nice. Nu dricker vi en mjölk. Wang bang. Climbar upp här. Tar deras guld. This is my gold now, bitches. It's my gold. I'm taking all your gold. Jag visste faktiskt att det var guld här inne för att jag är smart och kan såna saker.
Okej. Okay. Så det var allt guld i det här rummet. Jag kan ta med mig de här igen tror jag. Passa på att mina när vi inte har mining fatigue. Okej, okay. I got my wooden doors. Jag försöker att inte vara i line of sight of er. Det finns väl mer än en Elder Guardian om jag inte minns fel också i ett ocean temple. Upp här. Där uppe en! I see you! Don't try to hit me when I... What? Jag glömde andas. Det är alltid så jobbigt när man glömmer att andas. Så nu måste vi attackera den där på ett väldigt bra sätt. Kan jag göra så här? Nej, jag har ingen mining fatigue. Hello, Elder Guardian. It's time for you to die. Don't hit me. Och den har piggarna utåt som det gör ont att slå, eller hur? I need to sneak up. Ah, yeah. Kom igen. Det är en väldigt episk fight där. Inte så mycket, men... Så. Wang. Yes! I did it! We got the advancement! Look, döda en Elder Guardian. We did the thing! Det kan ju som sagt vara någon mer Elder Guardian här. Det är betydligt... Alltså, jag blir alltid så förvånad över... Hur lätt det är att döda en Elder Guardian? Ska det verkligen vara så lätt? Är jag för bra på Minecraft? Jag vill stanna här en minut till i alla fall för att se om vi får mining fatigue. För det finns ingen annan anledning för oss att vara här än att döda Elder Guardians just nu. Här kanske. Ah, okej, det finns mining fatigue. Det finns en Elder Guardian här. Här bor en Elder Guardian. Okej, så det är i alla fall en Elder Guardian kvar. Oh shit, det här kan bli en tuffing fighting. Okay, Elder Guardian, where are you? I will wang bang you, okay? Wang bang! Då har piggarna ute hela tiden. I don't like that. Ah, this is gonna hurt. Woo! Don't touch me. Vart är mitt hem? Här är mitt hem. Jag bor här. Oh shit, jag vet inte hur man bor. Hur bor man? Oh, jag bor. Allt är lugnt. Jag vill inte förlora mina 25 levlar nu, okej? Okay? That's not gonna happen. Taktiken är nog att simma runt pelarna, tänker jag. För då breakar jag line of sight hela tiden. Så bara, wang. Runt pelaren. No line of... That's a lot of line of sights. No line of sight for you. Var är den? Where is the big boy? I don't see the big boy. Where did the big boy go? Oh, did he die? I think he died dead. I think we killed the big boy. Okay, so the big boy is dead. That's nice. I stand here. I drink the milk. Får vi se om vi får någon mining fatigue igen. Hello? Jag tror det är lugnt. Jag tror vi har dödat alla Elder Guardians. Jag är ganska säker på att vi inte kommer ha problem med några Elder Guardians längre när vi går ner i vår branch mine. Och det är nice. Det betyder att vi kan gå ner och hämta de diamanterna som ni har tjatat på mig om att jag missade. Som jag vet att jag missade. Vi ska ner och hämta dem nu. Jag tror diamanterna är här. Yes, they are. I am God Diamond Finder Man. Very nice. Så hoppar vi ner här. Så tar vi diamanterna. Och nu har jag Silk Touch, va? Eftersom att det här är Bink. Bink har Silk Touch, men vi måste göra en... pickaxe som har fortune sen också då. Så jag bara minar lite av det jag ser här. Oh, wait. Hör ni det jag hör eller? Okej. Okay. Jag har en plan. Zombie villager. Vart är den här zombie villagern? Om vi kan fånga den så kan vi ju sen heala den. Och det är en advancement som vi faktiskt måste göra. There you are. I see you, Mr. Man. If you walk on the boat you will get stuck in the boat. Nice. Okej. Okay. Hur är det jag healar en sån person nu då? I don't remember. Oh, jag måste göra potion. Eller hur? Det är en sak jag måste göra. Jag måste göra en potion. Och ja, potion of weakness. Och så måste jag ha ett guldäpple. Jag tror det är det som behövs. Weaken and then cure a zombie villager. Så jag weakness potion måste jag göra till dig. Jag vet inte hur det är man gör en weakness potion. One zombie villager. One splash potion of weakness. One regular golden apple. Okej, okay. Splash potion of weakness. How do we make this one happen? Okej, okay, vi ska ha fermented spider eye. How do you even make that happen? Så jag har ju tillräckligt för att göra en splash potion of weakness i alla fall. Är jag ganska säker på. Och sen så borde jag då kunna göra the apple of insecurities. Som det officiellt heter. Jag känner att det här kan gå bra. Jag känner att fan, vi kommer göra progress idag med advancements. Det kommer gå wang bang så snabbt. Så först i med netherwort. Sen i med gunpowder. Och det tror jag vi har här. Vi borde ha lite gunpowder. Vi har ju ändå dödat några creepers. Och haft att några creepers gjort poolområden åt oss. Så att... yes! Yes, jag är så bra. Jag måste få verkligen ordning på alla mina grejer så att jag slipper springa fram och tillbaka så här. Men det är så det blir ibland, va? Man kan inte ha ordning på allting alltid. Oh. I need a mushroom. Men fan, jag har inte en enda svamp ju.
But I know where it is. We going on an adventure, boys, and there are grills and everyone in between. Jag är ganska säker på att hitåt så finns det en liten sån här dark oak forest. Där brukar det väl vara lite mushrooms i, eller? Ser ni? Långt där borta, in the distance, så ser vi... Jag ser till och med en sån svamp redan nu. För jag tror att du kan ta en sån stor svamp och bara... mala sönder den som en buljongtärning och sen så kommer det små svampar ut ur den stora svampen. Eller? Okej, nu ska vi se. Det kanske finns vanliga svampar med om det inte lyckas med min buljongtärningsidé. Så vi hoppar av här. Tar en sån här. Tar en... Där ja! Now I can make the fermented eye! Thank you! Så nu kan vi alltså göra splash potion of weakness. Så vi gör ett guldäpple också, så kan vi då cure this son of a gun. Okej. Jag gör ändå tre stycken, för att då har jag tre chanser på mig också. Vi måste dessutom göra ett guldäpple. Så jag wangar in den där, tar lite iron, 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 iron. Och så ska vi göra... Wow, behöver man guld ingots eller guld nuggets for this to work? Jag tror det är gold ingots faktiskt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och så kör man wang bang. Guldäpple. Nice. Golden apple. Ganska hårt att bita i om du frågar mig. Så nu har vi potion of weakness. Och vi har golden apple. Och det är väl exakt det vi behöver. Is it not? I think so. Vi har ett litet problem. Jaha då. Okej. Okay. Hur fan? Why are you in there? Okej, så den här creepern har ju satt sig där i av någon anledning som ingen kommer någonsin förstå. Och för att få bort den så måste vi först vänta på att den här zombien kommer hit. Eller så gör vi bara så här. Wang, bang. Det här är min plan. Det är ingen bra plan, men ingen dålig plan. Kolla, och så satte du dig där i såklart. Wang, bang, simsala bam. Okej, nice. Nu blockerar vi av här så att ingen annan sätter sig i. Jag ställer mig här. Vi är safe just nu. Nu ska jag rädda dig. Är det okej för dig? Jag äter lite. Kasta splash potion of weakness. Wang. Bang. Jag har weakness. Du har weakness. Jag ger dig golden apple. And we're transforming you. You're gonna get transformed, Mr. Person. Okej, vad ska vi döpa den här villagern till? Det kommer ju bli en riktig villager. Så den kommer ju få bo här nere. Vi måste liksom hitta på ett namn för den, tänker jag. Så vi får väl helt enkelt göra så här. Ge mig den där. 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 Så tar vi den. Så gör vi så här. Så. Och sen wang bang. Så. Och så kan vi då sätta en liten skylt här sen som blir grått Gregor. Titta. Grått Gregorg. Du får bo här för alltid nu. I did the thing! Zombie doctor! We made the villager happen. Så nu kommer du för alltid att bo här nere och vara känd som Grottgriogr. Gött! Då har vi alltså fått Reaper Leviathan nästa. Local brewery. Zombie doctor. Vi har gjort tre stycken advancements idag. Och till nästa avsnitt ska jag se till att hitta på lite saker. Och vi kanske drar till igen det nästa avsnitt. Jag vet inte, vi har inte bestämt det än. Vi får se. Men det var tyvärr all tid som jag hade för Minecraft idag. Om ni gillar Minecraft och vill se mer så gillar gärna videon. Prenumeration if you haven't subscribed. Tack så mycket till It's Morris som hade fixat det här datapacket så att jag kan få mer advancements. Så vi kan göra advancements i nästan varje avsnitt. Bye bye gamers! Have a good one! Don't forget to subscribeation if you haven't prenumeration. And eat your vegetables. To eat